Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom kapitel 3 och det här är början då. Talföljder och talet är. För att börja med, då tittar vi potenser. Du har jobbat med potenser många gånger när du löste potensekvationer. Men vi skulle repetera väldigt snabbt bara då. Sidan 188 om du vill hänga med i boken Matematik M3b. Så till exempel har vi 5 upphöjt till 6 till exempel. Femman är ju basen. Och sexan är exponenten. Okej. Så basen är femman, exponent är sexan. Det är upphöjt till 6. Vad det betyder är att vi har 5 som vi ska multiplicera många gånger, alltså 6 gånger. Så den där exponenten berättar hur många gånger vi ska multiplicera samma bas. Okay. Det finns regler eller lagar som man kan tänka att använda när vi har potenser. Till exempel vi har a upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till y. Så när vi multiplicerar samma bas, då adderar vi exponenterna. Till exempel, vi har 2 upphöjt till 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Det är ju 2 upphöjt till 5. Varför det? Därför vi har 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 och sen 2 multiplicerar med 2. Och det här är för 2 upphöjt till 3 och det här för 2 upphöjt till 2. Så ser du att det är 2 upphöjt till 5. Men däremot om vi skulle dividera samma bas är lika med, då blir det, subtraherar vi istället exponenterna. Så har vi, jag använder 5 nu då. 5 upphöjt till 6. Dividerar med 5 upphöjt till 2. Så subtraherar vi 5 upphöjt till 6. Subtraherar med 2. Så får vi 5 upphöjt till 4. Varför det? Därför att vi har 5 upphöjt till 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Det är också 5 upphöjt till 6. Och sen vi har 5 upphöjt till 2. När täljaren och nämnaren är lika, då blir de 1. Den här blir 1, den där blir 1. Så att vi har 5 upphöjt till 4 kvar. Och sen om vi har 2 olika baser, men upphöjt till en och samma exponent, då tar vi a upphöjt till x multiplicerar med b upphöjt till x. Vi kan sätta isär då. Vi ska tänka på 2 multiplicerar med x. Inte kan vara x. A säger jag då. A upphöjt till 3. Det betyder att jag har 2a multiplicerar med 2a multiplicerar med 2a. Därför det upphöjt till 3. Som minus där. Så har vi 2 upphöjt till 3 och sen multiplicerar vi med a upphöjt till 3. Så det där funkar. Detsamma när vi dividerar olika bas med samma exponent. Då kan vi sätta isär där också. Vi ska använda samma där då. A genom b. Parentes upphöjt till 3. Så får vi a genom b multiplicerar med a genom b. Multiplicerar med a genom b. Så ser ni att ni har a upphöjt till 3 genom b upphöjt till 3. Den som kanske är lite, vi har också om du har a upphöjt till x och sen upphöjt igen till y. Då har vi a multiplicerar med a upphöjt till x y istället. Okay, så till exempel vi har a upphöjt till 3. Upphöjt till 2. Så har vi enligt den här regeln så har vi a upphöjt till 3 multiplicerat med 2. Då har vi a upphöjt till 6. Men varför det? Därför att a upphöjt till 3 multiplicerat med a upphöjt till 3. Vi har ju en kvadrat där. Så det blir a upphöjt till 6 enligt den första regeln. Vi fortsätter. Om vi har till exempel den här då, vi har ruten ur
A multiplicerar roten ur B. Vad det betyder är att vi har A upphöjt till en halv multiplicerar med B upphöjt till en halv. Det betyder att om jag ska gå tillbaka, jag hade den här. Då kan vi sätta dem tillsammans istället. Då har vi AB parentes upphöjt till en halv. Eller man kan säga AB roten ur AB. Och detsamma också när vi har roten ur A dividerar med roten ur B. Då kan vi skriva också den här som roten ur A, B. Det är bara repetition här. Och sen har vi x upphöjt till 0 är lika med, inte x, jag ska inte använda x där. A upphöjt till 0 menar jag, är lika med 1. Så länge A är inte lika med 0. Varför det? Till exempel vi har ju 5 upphöjt till 4 genom 5 upphöjt till 4. Vi kan använda vad vi har lärt oss. Det är 5 upphöjt till 4 subtra med 4. Det är 5 upphöjt till 0. Men du har lärt också när täljaren och nämnaren är lika. Det svaret är 1. Så 5 upphöjt till 0 måste vara lika med 1. Så vilket tal som helst upphöjt till 0, det ska vara lika med 1. Och sen vi har också den här som vi har sagt innan. Vi har a upphöjt till negativ x. Då är det här 1 genom a upphöjt till x. Varför det? Vi använder 5 upphöjt till 4 i alla fall. Genom 5 upphöjt till 6. Så har vi 5 upphöjt till 4 genom 5 upphöjt till 4. Multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så täljaren och nämnaren är lika. Då blir de 1. Så har vi 1 genom 5 upphöjt till 2. Men det finns också en lag som säger så här. 5 upphöjt till 4 subtraherar med 6. Då får vi 5 upphöjt till negativ 2. Så om du har negativ exponent, sparkar du den ner så blir det 1 genom exakt samma, men exponenten blir det positivt. Det brukar jag säga till mina elever i alla fall. Okej? En som vi skulle repetera också är att vi har a upphöjt till 1 genom n. Det är samma sak att säga roten ur n roten ur a. Så om du har rationell exponent, till exempel har vi a upphöjt till en tredjedel, det är samma sak som tredje roten ur a. Så har du a upphöjt till en halv, det är andra roten ur. Man skriver inte tvåan här. Det är den som man har kommit överens. Man skriver inte tvåan här. Men det finns osynlig tvåan där. Så har vi a upphöjt till en femtedel. Det är ju femte roten ur a. Så man skriver från 3 uppåt. Men inte 2. När vi pratar om det. Så som jag har sagt. Snabbt repetition av detta. Men när kan vi använda det? Jo. Vi kan använda det när vi har potensekvationer. Till exempel vi har x upphöjt till 5 är lika med 1000. För att lösa den så tar vi en femtedel av båda. Som vi har gjort innan så har vi x är lika med 1000 upphöjt till en femtedel. Så ska man använda sin miniräknare då. Varför det? Därför att 5 multiplicerar med en femtedel blir det 1. Så har vi bara x kvar. Du har gjort också så här. Till exempel du har x upphöjt till 3 är lika med 80 till exempel. Du kunde göra också tredje roten ur till båda. Så
Så får du också x är lika med 3 rutan ur 80. Det går bra också att skriva på det här sättet. Så om du är, nu tycker jag att du är redo, så går du till sidan 188 till 192 och 3001 till 3022, de uppgifterna som du ska göra. Är det så bra? Hej då, vi ses till nästa genomgång.